Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. En man med träningskläder står i en idrottshall med gymutrustning i bakgrunden. I sin ena hand har han en vit käpp. I andra handen har han kopplet till en svart hund med sele för ledarhund. Vi börjar helt enkelt med att jag tar mig till gymmet och det gör jag med hjälp av den här pojken, Komet, här min ledarhund. Han är med mig överallt. Men inte överallt på gymmet. Han är ju liksom ett redskap, ett förflyttningshjälpmedel för mig för att ta mig till gymmet och från gymmet. Men på gymmet så är det den här, alltså vita käppen som jag håller upp nu, som är mitt förflyttningshjälpmedel. Jag vill inte att hunden springer runt och kan springa i vägen för folk eller andra saker. Eller kan råka illa ut, få en vikt på sig eller en hantel eller något annat som skulle då skada honom. När jag kommer fram så berättar jag helt enkelt för personalen att det här är min ledarhund. Det är mitt sätt att ta mig till gymmet. Och det enda jag behöver det är liksom ett ställe där han kan få vara i fred. Och det måste inte vara ett speciellt rum i receptionen eller vad som helst. Många gånger kan det vara rätt nära löpanden, för bredvid löpanden är det oftast ganska fritt. Så vi ser om vi kan hitta en plats där vi kan platsa honom först. Ja, men om han kan vara... Ska vi se här. Fatmir väljer en fri yta en bit från löpband och motionscyklar. Då har jag hittat ett perfekt ställe här att ha honom på. Och då kommer jag använda det här staketet. Där jag kommer binda fast honom här. Självklart ser jag till att han får det bra, så jag tar av honom selen. Och då visar ju faktiskt selen också att det här är en ledarhund och bör vara i fred. Så är det en vit sele som den här är, så vet ju de flesta att det är en ledarhund. Då placerar jag selen bredvid honom. Och sen kommer jag att binda fast honom här i staketet helt enkelt. Så runt. Och då har han tillräckligt mycket koppel så att han kan få röra på sig lite om han behöver det. Stanna. Då ser jag till att platsa honom där och sen kommer jag använda den vita käppen för att orientera mig här på gymmet istället. Rullar jag nu? Ja. Varsågod. Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. Han är ju mitt förflyttningshjälpmedel till och från gymmet, men när jag väl är på gymmet så se till att platsa honom så att han inte är i vägen eller kan råka illa ut eller någon tappar en vikt eller någonting på honom. Och då undrar ni säkert så här, men hur gör du då om får man ta med sig ledarhunden på gymmet? Ja, det får man faktiskt. Enligt lag så är det tillåtet med ledarhund på gym, på alla gym. Det kan fortfarande bli lite diskussion när man kommer på plats. Jag brukar aldrig ringa i förväg och säga hej, jag har kommit här med ledarhund, utan jag tar det på plats. När jag kommer fram så berättar jag helt enkelt för personalen att det här är min ledarhund. Det är mitt sätt att ta mig till gymmet. Och det enda jag behöver det är liksom ett ställe där han kan få vara i fred. Och det måste inte vara ett speciellt rum i receptionen eller vad som helst. Men jag är vänlig, tydlig och bestämd liksom när jag begär att han ska få vara på gymmet helt enkelt. Och sen får jag hjälp med att hitta en plats åt honom
där han kan få vara. Många gånger kan det vara rätt nära löpanden, för bredvid löpanden är det oftast ganska fritt. Så vi ser om vi kan hitta en plats där vi kan platsa honom först.